Vänta! Rasmus, vänta! Vad? Linan hänger. Okej. Jag vet inte vad man slutar nu, det är 50. Hej bajsen. Har ingen handbromsvändning nu, är du snäll? Nej. Varför kör du rattbacken? Hallå Rasmus, ta det lugnt för fan! Men de hade lätt kunnat sitta dit och sitta utan bälte och sånt. 90! Alltså kurvan där borta, fy fan! Fan, jag var så bit på trottoarkanten, jag tänkte ner på en så kommer jag in i den. Men det var verkligen motsatt också ju. Hastigheten kom från 90 km/h. Blött i byxan. Nej, fy fan alltså. Alltså bara när passerar dem där, alltså det kändes som att jag kom i 140. Det var roligt. Det är sen. Vadå? Bangar du nu? Nej, men jag tänker fan... hans rekord. Ja, men jag tänker inte ta svängen. Nej, Det kan du glömma det är hela nöjet. Nej, jag startar på raksträckan. raksträckan då. Ja. Men jag har ingen hjälm. Men jag har. Ja, men min är i bilen. Ja, men då... Eller kan jag ta stoppet?